När hon väl får fäste och hon ger sig inte, hon blir som en tjur liksom, som ser rött. Jag tycker väl egentligen kanske, alltså det var ju just att hon fick in en riktigt bra smäll som fick mig att se stjärnor. Annars så tror jag fortfarande att jag hade kunnat ta henne. Och det är liksom, jag önskar jag kunde få en tredje gången gilt alltså, för jag vet att jag fick verkligen känslan av att det är inte omöjligt att slå henne. Jag känner att jag har kommit ikapp henne. Alltså tittar man på matchen 2010, jag var ju inte med i matchen då. Jag var aldrig med i matchen, men det var jag idag. Kändes som att jag hade några ronder och jag liksom, jag hade kunnat få ner henne om jag hade fått in träffarna lite mer klockrent och följt upp dem. Du har en match kvar på kontraktet, är du inte sugen på att möta Klara Svensson igen? Jo, Klara Svensson skulle ju vara drömmatchen, absolut, och jag är helt övertygad om att jag skulle slå henne den här gången. Alltså övertygad, alltså min boxning idag. Alltså visst att Klara Svensson stod 10 ronder mot Cecilia Bläckhus sist. Men jag gjorde fan med en mycket bättre match mot Cecilia än vad Klara gjorde. Och det kan jag stå för. Och jag vet att skulle jag gå in mot Klara Svensson igen så skulle jag slå henne. Det är ett drömmöte låter det nästan som. Ja, Ed, kan vi fixa det? Can we get that going? Me and again? I thought you were best friends now. Saw the Instagram pictures. We'd much rather have them fighting. Yeah. That's true. Vi är ju vänner nu. Men nu är du vän med Cecilia Bäckhus, så där är det med de här hånen egentligen. Ja, nej men alltså i ringen är man inte vänner, men man måste respektera varandra utanför ringen. Inför matchen då ska det vara lite ont blod. För man menar ändå allvar, man går in där och man försöker knocka varandra och man vill liksom inte sitta och kanske ta en kaffe och gå på bio innan matchen. Det får man spara till efter matchen, men Klara Svensson och jag, vi kunde ju ta en kaffe ihop nu, men det är väl lite halvstelt fortfarande mellan oss så, men vi tycker mycket, mycket bättre om varandra nu. Liksom. Det blir ju så att man slår ju ut sig lite frustrationer och liksom kommer varandra närmare på ett annat sätt. Och man får en otroligt fin respekt för varandra och jag har en väldigt fin respekt för Klara. Men det betyder inte att jag inte skulle vilja ha en returmatch och slå skiten ur henne upp i ringen.